Gamla Ullevi och match mellan IFK Göteborg och Mjällby, 8119 på plats. Två lag med lika många poäng i tabellen, 35 vardera. Göteborg har ju varit lite på gång på sistone och skapade en riktigt fin möjlighet redan i fjärde minuten. Men det var med hjälp av Mjällby-spelaren. Kolla in Jesper Westerberg där mot Mattias Asper. Han ska ju slå undan till hörna men tvingar ju Asper till en jätteräddning för att kunna freda Mjällby-målet. Vi såg inlägget ifrån Sebastian Eriksson och sen fick ju Asper verkligen sträcka på sig här. Jesper Westerberg hade ju kunnat gjort ett riktigt snyggt självmål. 12:e minuten då, en Mjällby-möjlighet. Lite panik i Göteborgs straffområde och sen bollen till Peter Gitzelov som fick chansen från start. Gjorde ju två mål senast och var nära där igen i 12:e minuten. Tvingar ju IFKs målvakt Marcus Sandberg till en kvalificerad räddning. En match som lovade mer, men det hände inte så mycket mer under första halvlek. Det mest remarkabla då, ungefär en kvart spelat av matchen. Daniel Stålhammar, domaren, ådrog sig en sträckning i benet och Bojan Pancic fick döma resten av matchen. Vi går in i andra halvlek. Här gör Tobias Hussein några härliga dragningar. Men vad sägs om räddningarna från Mattias Asper två gånger om där? Två fina nummer, dels av Hussein och dels av Asper. Då hade vi hunnit in lite drygt en minut in i andra halvlek. Och bara två minuter senare, ytterligare en Göteborgs chans som startade frist och frejdigt i andra halvlek. Det är Jakob Johansson där liggandes och sen Tobias Hussein är också med i den där situationen. Men Mattias Asper med lite tur kunde avvärja situationen. IFK då på gång för ett segermål, men det var Mjällby som skapade två fina chanser mot slutet av matchen. Först i 71:a minuten David Löfqvist och får ju till ett fräsande skott som stryker Sandbergs stolpe. Och sen ytterligare en Mjällby möjlighet då i 85:e. Göteborgs slutoffensiv kom verkligen av sig, men det var Mjällby som var närmast att kunna knipa en trepoängare mot slutet. Jesper Westerberg, han som nästan gjorde självmål i början av matchen, får ju en fin boll där och kan ta en stilfull revansch med bollen över. Matchen slutade 0-0 på Gamla Ullevi. Ett rättvist resultat och lagen följs åt även i fortsättning in av tabellen. 36 poäng vardera nu för både Göteborg och Mjällby i Allsvenskan.